Grillar som fan, massa kött. Nej, det är inte kött det här, det är faktiskt potatis, det är grillbomb kallas det. Och den 29 så kommer singeln, Alfa Omega. Vad fan han kommer nu, kolla på han. Vad säger du om singeln då? Den är fet. Ska hon pre-save eller är det det du tycker? Ja, alltså det är sjukt ovärt att inte göra. Så, don't take our word for it. Gör som typ Trump allihopa, så pre-save att singeln. Exakt. Du kan killa där, du dör. Hoppet blir det sista som lämnar mig själv.